bollen. Zoran Jovanovic som är oerhört skicklig spelare. Motläget vinns och Islamovic får han läge för skott. Ja, han tar skottet och det är så nära, det är strax utanför. Svagt uppspel av nya zeeländaren Tyler Lissett och så bollen in och så perfekt läge och så nick i mål. 1-0 för Trelleborg, det är ingen offside. Och han gör mål igen och han har gjort 5 mål i Superettan, Salif Kamara Jönsson. Och de tillreds. Petar Petrovic vid bollen, finurlig herre. Drar in den där och så är det skott och så är det räddning. Ja, bra frispark och det finns ett läge där inne i mitten. Ja, det är Heinz, det är Magnus Andersson och det är Per Cederqvist. Och Fredde vinst. Jovanovic in med bollen, där är bra läge. Vilket skott och returen, det är offside. Ja, det är offside, det är bra räddning i första läget. Ingen offside på målskytten, målnickaren så här långt i matchen. Salif Kamara Jönsson spelar in bra mot Islamovic. Ja, det var ingen bra koll riktigt i försvaret så här långt i IFK Värnamo. Superettans skytteliga, nu får han en smäll här också i den närkampen. Hur gick det där? Spelet går vidare, det är ingen offside, det kommer läget, det kommer jätteläge för hemmalaget Värnamo som skjuter utanför. Det är just Melvin Fritzell som får läget samtidigt som det ser skyttetoppen här. På inkastet. Upp mot över Cederqvist och får tillbaka. Cederqvist vänder ut där, 37-årige Per Cederqvist. Och så Victor Nilsson med skottet. Ja, det är andra gången bollen passerade över den högra stolpen. Robin Nilsson. Jag har inte nämnt hans namn än, men oerhört viktig på mittfältet. Robin Nilsson, tidigare Gävle. Skåning är ju från början dessutom. Palander in mot Dino Islamovic. Pode släpper för Albin Nilsson, kommer ett fint inlägg och väntar där. Ja, det gör det. Och så kommer nicken i ribban och mål. Han gör mål igen. Salif Kamara Jönsson. Ja, det är otrolig start från anfallaren. Och Tyler Lissett slår undan för Melvin Fritzell. Är han först på den bollen mot Magnus Andersson. Fritzell utmanar. Ska han presentera sig nu då? Melvin Fritzell vågar inte skjuta. Petar Petrovic vågar gärna dribbla, gör det också. Lägger in den där och så nickas den undan precis framför Marco Johansson. Och det blir... Bra hörna den här gången. Stångas. Det kommer skott direkt på halvhåll. Det studsar perfekt. Skottet från Oskar Johansson. Det är inte över än. In med bollen från Victor. September alltså 2016 vann Trelleborg här. Kommer Heinz. Ja, det har bra gjort av Christian Heinz. Och se upp, där kommer Salif Kamara Jönsson bakom. Den matchen till 2-1 målet. Så Kamara Jönsson tis mot det här gänget. Får han chansen här då? Nej, det är Islamovic som nickar. I ett mycket svårt läge. Stöttar upp för honom. Cederqvist. Boll igen för Salif Kamara Jönsson. Kommer förbi Lundgren. Ska näta med dojan den här gången. Han skjuter. Han får ingen riktigt lite i matchen och så är han inte riktigt beredd på den passningen. Som kanske inte skulle slås heller till Fritzell som var inte beredd. Han var inte alls beredd på den. Tittade ner. Och det borde kanske Victor Nilsson sett som har en lång väg hem nu när bollen går ut mot Jakob Palander i Trelleborgs omställningsläge. Palander skjuter, bra räddning. Tyler Lissett kan avancera på mittbacksvis. Spelar Per Cederqvist, Cederqvist släpper för Liridon. Silka kommer skottet, ja det gör det Silka. Han närmar sig lätt Barcelona när de bjöd på ett fantastiskt passningsspel när de var nykomlare i Superettan. Där kommer skott direkt från Zoran Jovanovic. Wilson. Bollen in, så Trelleborg får sträcka sig efter den och där kommer skottet utanför. Ja, på Stora Valla. I på tilläggstid en gång. Petar Petrovic. Hörnan in och så är lite knuffande. Spelar vidare så kommer skottet, det är tungt och så täcks den undan. Det tar på en Trelleborgare, ja. Kommer ett byte snart samtidigt som man ser de som finns på bänken där i nederkant och namnmässigt. Goto med inlägget.
Blomqvist är ju säker, nickar undan och så kommer det skott! Och vilken räddning! Och han närmar sig Liridon cirka, eller hur? Två skott högt, högt, högt! Underbart att vara det här nere i Värnamo nu, måste jag säga. Men det är alltså 4-4 i 94 minuten i kanske allsvenskans galnaste match på många, många år utan att ha sett en matchbild. 4-4 slut mellan Elfsborg och Östersund i 94 minuten. Lasse Nilsson gånger två. Det är otroligt, helt otroligt. Här kommer Christian Heinz. Han försöker ta in vad som händer i Borås bara. Heinz, Albin Nilsson, Kamara Jönsson har alltså gjort två mål i matchen. Kommer det tredje här, har det gjort det. Han har gjort hattrick i matchen nu, även om det inte är ett äkta så har han gjort alla tre målen i matchen. Och här har Islamovic i mitten som inte drar till direkt. Jag tror han skulle göra det. Så har han ju flera spelare att spela snett inåt bakåt. Boll upp för Erik Andersson. Andersson in mot Kamara Jönsson som gör mål igen. Ja, han har gjort fyra mål i matchen. När Erik Andersson hittar.